Idag ska vi gå igenom hur vi på olika sätt tar oss nedför en utförsbacke. Längdskidåkning är en växande sport, så det här är mina tips till dig som är helt nybörjare eller ny i sporten. Det är helt okej att kliva ur spåret när ni kommer till en utförsbacke. Här kommer jag till en utförsbacke som jag har respekt för. Jag kliver ur spåret ganska rejält. Slår en kik åt sidorna här så ni inte har någon medåkare som ni stör. Tar av med stavarna först. Knäpper av sig skidorna. Och håller utrustningen riktigt samlat och bra så ni inte spretar med den. Och så går ni ut för backen. Ni som tror att jag fixar den här backen, ta ner farten, ha framförhållning, se vad som ska komma. Är man osäker så börja ploga. Och här är din bromsmekanik. Vanliga misstag som jag ser i en backe är att man blir jättestel och man tittar på sina skidtoppar. Ni måste vinkla ut, ganska bred strut, mjuk i knäna, titta långt fram, stavarna bakom er. Spreta inte med dem för det är en egen säkerhet och era medåkare. Här kommer jag och ser ett backkrön. Jag kliver ur spåret i god tid. Börjar ställa mig i position. Jag tar och har en bred vinkel. Mjuka knän. Står mitt placerad med vikten på foten. Stavarna bakom mig. Titta långt fram. Ja, där har du fått några tips. Här kommer några fler tips. Försök vara mjuk i knäna. Ha bra framförhållning. Håll in stavarna in på kroppen. Kommunicera gärna med varandra. Och det är helt okej att ta av sig skidor och stavar och gå utför. Och ha kul, det har jag.